Hej igen! Nu ska vi fortsätta med att titta på ett exempel på en faktatext till kurs C och en annan text i kurs D. Om du inte vet vad en faktatext betyder, så titta på förra videon som heter faktatext och det är del 1. Mm. Men nu ska vi titta på texten. Okej. Okay. Så det här är uppgiften. Uppgiften. Skriv och informera om ett friluftsområde i din kommun. Okej? Okay? Så du ska berätta om ett friluftsområde. Okej. Okay. Vad betyder friluftsområde? Det betyder ett område ute i naturen som alla kan vara i. Det är fritt för alla att vara ute i området. Till exempel en skog eller en sjö. Någonting i naturen i området i din kommun. Men du måste välja en passande rubrik. Välj en bra rubrik. Okej, okay, så vi ska ha rubrik och sen ska vi ha styckeindelning. Och vi ska svara på de här tre punkterna. Var ligger området? Vad finns det där? Vad finns det i området? Vad kan man göra där? Okej, okay. Och det är viktigt att tänka på att det här är inte din åsikt, det är inte vad du tycker. Okej, okay. Så du får inte säga fördel, nackdel, jag tror, nej. Det här är bara information om ett friluftsområde i din kommun. Okej, okay. Så här kommer texten. Okej, här har jag min rubrik. Blomsterängens friluftsområde. Det här är rubriken. Så innan en person läser texten förstår de att okej, den här texten handlar om ett friluftsområde. Den berättar om ett friluftsområde som heter Blomsterängens friluftsområde. Okej. Blomsterängens friluftsområde ligger 5 kilometer från staden Malmö. Så det här är fakta. I området finns det en golfbana. Titta, ni måste använda de här orden. Det finns eller finns det. En golfbana. Man kan spela golf där varje dag från klockan 8 till 12. Nästa stycke. Det finns också en badplats som man kan bada på när det är varmt ute. På sandstranden finns det. Jag ska rätta till här. Finns det en lekplats för barnen och en restaurang om man vill äta mat. Så det här är mer information om att det finns en golfbana och att det finns en badplats som har en lekplats och en restaurang. Mm. Nästa mening. På vintern kan man åka skidor där eftersom det finns en stor backe. Okej, okay. Backe. Som man kan åka skidor på vintern. Och sen sista stycket. Skogen i området har en grillplats och ett motionsspår. Okej, vad betyder motionsspår? Att motionera betyder att träna. Till exempel när du springer ute
så är det bättre om du springer i en skog. Så ett spår betyder en liten väg i skogen som du kan gå och jogga i eller springa i. Motionsspår. Så skogen i området har en grillplats och ett motionsspår. Så man kan promenera eller springa där året runt. Året runt betyder hela året. Hela året. Varje dag. Bakom skogen finns det en botanisk trädgård. Botanisk trädgård betyder en trädgård där de odlar blommor. Mm. Med olika blommor från hela världen. Trädgården har öppet på vardagarna under sommaren. Så det här var lite information om det här friluftsområdet. Mm. Och vi berättade olika saker man kan göra i området och vad det finns. Och vi berättade om öppettider och vi berättade om vad man kan göra på vintern och på sommaren. Och jag berättade inte om vad jag gör eller vad jag tycker. Nej, det får vi inte göra. Okej, okay. Så det här var en text som passar till elever på kurs C, den här texten. Men nu ska vi titta på en svårare text till kurs D-elever. Och här ska vi se, jag ska hitta texten. Här är texten. Jag ska göra den större. Nu ska jag läsa den. Så. Och så min kamera. Här kommer jag. Okej. Här har vi rubriken. Den här rubriken heter 8 av 10 barn pratar med sina föräldrar när de har bekymmer. Bekymmer betyder problem. När de har problem så är det 8 av 10 som pratar med sin mamma och pappa. Mm. SCB, det står för Statistiska centralbyrån. Det är en plats där man mäter statistik. Hur många procent och tycker så och hur många procent tycker så. Så SCB har gjort en undersökning, de har studerat och forskat. En undersökning, de har sökt efter information om barns vardag. Den undersökningen visar att endast betyder bara 8 av 10 barn pratar med sina föräldrar när de har bekymmer eller när de är oroliga för någonting. Så det här är fakta. Och det kan man se i statistik också. Okej, vi fortsätter att läsa nästa, mer information. Det är en lång faktatext för att det här är kurs D. Så vi har nästa rubrik. Men det är samma text, men det är lite små rubriker. Med vem pratar barnen vid bekymmer? Mm. Barn kan prata med olika personer när de har bekymmer. Det kan vara personer inom eller utanför familjen. Inom familjen betyder kanske mamma, pappa, syster, bror, kusin. Inom familjen. Eller utanför, kanske en kompis. 8 av 10 barn pratar med en eller båda föräldrarna när de har bekymmer. Drygt hälften av alla barn brukar prata med båda föräldrarna. För pojkar är siffran högre
än för flickor. Aha, okej, okay, så pojkar pratar mer med sina föräldrar än flickor. Nu ska vi se lite statistik här, lite procent. 61% av pojkarna pratar med båda sina föräldrar, medan endast 43% av flickorna gör det. Okej. Okay. Så pojkar pratar mer med sina föräldrar än flickor. Mm. Vi ska se här nästa stycke. Det finns också barn som endast pratar med sin mamma. Siffran är 35% för flickor och 19% för pojkar. Bara 3% av barnen pratar endast med sin pappa. Och här finns ingen stor skillnad mellan flickor och pojkar. Okej. Okay. Så det här är bara lite information, faktatext. 16% av barnen pratar inte med någon av föräldrarna utan med någon annan istället. Det kan till exempel vara en kompis, någon vuxen på skolan eller syskon eller mor eller farföräldrar. Och 1% av alla barn pratar inte med någon alls. Okej. Okay. Så det här var lite information om barn, hur många barn som pratar med sina föräldrar. Och sen kan man också se lite statistik här. Så bredvid texten finns det också statistik så att man förstår mer, man får mer fakta. Och det här är också text till statistiken. Vem av föräldrarna pratar barnen med när de har bekymmer eller när de är oroliga? Så det blåa, den blåa stapeln här, det här kallas en stapel, det är flickor. Och den rosa, det är pojkar. Och här har vi procent. Så 0-70%. Så den första, om vi tittar på flickor. Flickorna pratar med mamma eller pappa. Det är 42%. Och pojkar som pratar med mamma eller pappa är 61% ungefär. Och flickor som pratar med bara mamma är 35% här. 35. Och pojkar som pratar med bara mamma är ungefär 16%. Flickor som pratar med bara pappa 3%. Och pojkar som pratar med bara pappa är ungefär 5-4%. Och här inte med föräldrar utan någon annan. De pratar med kanske en kompis. Flickor, 19%. Pojkar, ungefär 11%. Så det här var lite... den här texten var lite svårare för det är på det nivå. Men ni fick också se två olika texter. Och det är okej om ni elever som är på... D-nivå skriver som texten på C-nivå. Det är också godkänt. Det är en bra text och den svarar på allting. Det är en faktatext. Så det var allt. Tack så mycket för idag. Hoppas ni har en bra dag. Och fortsätt att titta på mina SFI-videor på min SFI-kanal på YouTube. Den heter SFI Fidra Kahraman. Och rekommendera den till alla som ni känner för att hjälpa mig. Tack så mycket. Vi ses i nästa video. Hej då!